Imorgon startar årets Hudsfredsfestival och på fredag kväll klockan 10 står The Hellacopters på Hawaii-scenen. Och ska ni till Hudsfred så missa inte det. En livekonsert med The Hellacopters, det är rena vitamininjektionen. Och om ni inte ska till Hudsfred så kan ni stanna kvar vid radioapparaten, för nu sänder Petri Live en Hellacopters-konsert. Och kvällens konsert är en repris från i december, men liksom skotska maltdryckare blir en Hellacopters-konsert inte ett dugg sämre med tiden, snarare tvärtom. Och till skillnad från de skotska bryggorna kan man intaga hur mycket som helst utan negativa effekter i huvudkontoret. Man mår bara bättre och bättre ju mer man får. Jag heter Nanne Zetterberg och jag och Petri Live spelade in The Hellacopters på Sten Sture i Uppsala i oktober. Yeah.
Okej, en låt från vår första skiva. Hoppas ni gillar den. Den låter The Random Riot. I'm
enemies like a cousin. I'm a fool. You bring up the wrong kind of street. Can't get out, but I can take the heat. We'll be right back.
The Devil Stole the Beat from the Lord och sen stal The Hellacopters The Beat from the Devil. Och P3 Live dokumenterade illdådet i Uppsala den 27 oktober förra året. Jag hoppas ju förstås att ni mår bra. We'll be right back.
right out of here. Talk soon. Passes by coincide with me. Stepping out across my lane. Come your way.
sänder en repris av den konsert med The Hellacopters som vi spelade den 27 oktober på Sten Sture i Uppsala. Då hade de nyligen släppt sitt fjärde album, High Visibility, och hade just påbörjat den turné som senare skulle ta dem till både Japan, USA, Australien och så gott som hela Europa. Så snart är antagligen The Hellacopters mer gångbart än ABBA som musikaliska Sverige-referenser ute i världen. Micke, Strings, Kenny, Boba Fett och Robban är väldigt skyldiga till att svensk rock'n'roll står bra mycket högre i kurs än den svenska kronan just nu. We'll be right back.
you, tack. Tack. Tack så mycket. Psyched Out and Furious från The Hellacopters andra album Paying the Dues avslutar den här veckans sista P3 Live. Och det var en repris av den konsert som vi spelade in på Sten Sture i Uppsala den 27 oktober förra året. Inspelningen gjordes av Mats Landberg och Uffe Östling, och det var Uffe som gjorde slutmixen. Jag heter Nanne Zetterberg och producerade det hela.